Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Jag är också författare till boken 3D-grafik med Blender. Och jag lägger en länk till boken i videons beskrivning. I den här videon ska vi titta närmare på sandlampan. Vi har filen ljusscensand.blend öppen. Och jag ställer mig i solid shading så jag ser någonting i den här scenen. Så lägger jag till en sandlampa. Shift A, light och sun. Och om jag nu ställer mig i renderat läge så ser jag detta. Om jag flyttar på sandlampan så ser jag ingen skillnad. Däremot om jag roterar på lampan då ser jag hur skuggan flyttas. Sandlampan representerar en ljuskälla med parallella ljusstrålar, som om ljuset kom från en avlägsen plats. Solens strålar är visserligen inte parallella, men på vårt avstånd från solen så är vinkeln från de strålar som träffar oss så pass lika så det skulle vara onödigt kostsamt att beräkna dem som något annat än parallella. Sandlampan ger ett jämnt ljussken med samma infallsvinkel över hela scenen. Sandlampans placering är inte viktig eftersom den ger samma ljus överallt. Och vi renderar den här scenen först med IV. Det tog en sekund och 15 hundradelar. Sen byter vi till Cycles. Och renderar om. Och så här ser skillnaden ut mellan Cycles och IV. Det var det. Tack och hej!